Redan i det första avsnittet röstades Seira Khan, 49, bort från sitt lag i Robinson. De andra kvinnorna ville hellre ha kvar Hanna Danemyr. Seiras resa har sedan dess inte varit helt spikrak. Hon tvingades kämpa sig tillbaka från Gränslandet för att så sent som förra veckan åter få chansen på riktigt i Robinson. Något som slår de flesta tittarna direkt när de ser henne är avsaknaden av hår på huvudet. Hon är snaggad. Det har gjort att många funderar på om hon är militär. Jag jobbar inte inom det militära, även om jag tror att jag hade passat in där, har Seira sagt till nyheter 24. Jag rakade av mitt hår första gången när jag var 16 år. Det finns flera anledningar till varför jag rakade av mitt hår, vilket jag inte är redo att avslöja än, sa hon förra veckan. Redan nu har hon brutit tystnaden om den sanna anledningen till den snaggade gässan. Hon skriver på sin egen blogg om hur det hela började när hon var liten och hade flyttat med familjen från Pakistan till Sverige. Redan som 14-åring började hon helt plötsligt att tappa hår, ingen visste varför. Det kliade i hennes hårbotten och hon fick kala hårfläckar på skallen. Från vården hörde hon bara att det förmodligen handlade om vanlig tonårsstress. Vid 16-års ålder rakade jag mitt huvud för första gången, på inrådan av familj och släktingar. Vi har en tradition av att raka av håret när problem uppstår, som håravfall. Min familj och mina släktingar trodde att det kunde hjälpa mot klådan och kliandet. En ingift moster rakade av mitt hår för första gången och använde ett rakblad. Jag minns det tydligt. Jag satt på en liten pall och hon stod över mig. Hon klippte metodiskt i flera timmar tills hon nådde hårbotten och började sedan raka mitt huvud utan att försöka skada hårbotten men utslagen som orsakades av klådan var över hela huvudet. Och det blödde, skriver hon. Hon fortsatte att raka sig till och från i flera år. Hon accepterade till slut sin nya frisyr och valde, trots att familjemedlemmar uppmanade henne att bära peruk, att öppet visa sig med snaggat hår. När hon var i 30-årsåldern bodde hon i Schweiz. Hon valde då att gå till specialister för att få reda på vad hennes håravfall berodde på. Hen tog hårprover och konstaterade att hårsäckarna på frontalregionen var döda eller inte regenererade som de skulle. Några år senare besökte jag en annan läkare i Schweiz som diagnostiserade mig med ärftligt håravfall, androgenetisk alopeci, så kallat kvinnligt håravfall. Den läkaren gav mig recept på ett läkemedel, men det gav mig kraftiga allergiska reaktioner över hela kroppen och jag fick sluta med medicinen. Jag bestämde mig för att inte prova fler läkemedel och sedan dess har jag inte sökt vård eller behandling, skriver hon. Hon berättar att hon hållit tyst länge om sitt sjukdomstillstånd och att hon knappt berättat för sina vänner exakt varför hon inte har längre hår. Det har varit skämmigt att prata om. Dessutom har det varit tydligt att hennes familj haft svårare än vad hon har att acceptera situationen.